det är liksom sommar nu. Sommaren är ju på väg. Det är inte bara vi som är på väg. Vi som är här är ju Kulturskolans körer. Ge oss en stor varm applåd. Yeah.
kören medan alla andra sätter sig ner. Hur många som har en yrkesbord. Men jag tror inte de har det faktiskt. De ska sjunga en sång nu som, då säger jag alltid fel, så nu läser jag innantill. Let the way of the heart. Det är en så kallad rainbow song, alltså en sång som man gärna sjunger när man sitter runt elden ute nu när vädret tillåter och vi får ha mysigt i sommar. Så nu när ni sitter runt elden, då ska ni också sjunga den här tjejen. Vi hade lite problem med utan. Man
Så vi gav uppdrag till ett av våra kvällarna, Ludvig, och komma med en förslag. Jag tänkte en låt som jag gick i fem och tre år. Eller så. Det är alltså taget så. Thank you.
Karlsborg så att önskar själva vill vara. Så blir det ibland att vi får önskemål från körerna. För det bästa så kan vi ju då, göra någonting mindre. Så här kunde jag faktiskt göra ett annat man kan låta. Och det är ju en Lord-låt som har varit väldigt populär ett tag. I got my teeth on waving, I'm still waving, and I'm
Alla ska bli beslutet att han tog det runt. Vi är tillbaka på 90-talet. Det var saken. Vi ska sjunga Jes låt stanna där en stund. Thank you.
Mer sommarstämning förbi, nu kommer Valdemarians sommarsalm. En tradition att vi alltid sjunger den varje konsert. Och även nu. Och första versen kommer att sjungas av studenterna i Florens och Elvira. En mot min en tradition av oss. Ja, det är lite sorgligt med det här också. Man känner att avskedet är nära för oss som har jobbat så nära i flera år. Men ja, vi är glada på det än så länge. Tack så mycket.
Vi är inte med på. Men det är dags för nytt blod och det är dags för nya körmedlemmar. Vi är övertygade om att kören bara kommer växa och växa och vi ser fram emot dessa frågor i framtiden. Ni är fantastiska. Tack Isabella för en otrolig tid att du vet. Och för att avsluta så vill vi ge ett mål. Och med det så vill vi bara säga tack. Oh.
barnkonserter tycker jag i alla fall. Det är det bästa som finns. Låten som vi ska framföra nu har varit väldigt aktuell under vårvintern. Den heter Let It Go och kommer från filmen Frozen, eller Frost som den heter på svenska. Och där sjungs den av Idina Menzel som spelar drottningen Elsa. Och hon har magiska krafter som gör att allt som hon rör vid blir till is. Och när hon sjunger den här låten i filmen så har hon precis börjat acceptera sina krafter och bestämt sig för att visa världen vem hon egentligen är. Så jag hoppas att ni tycker om vår körversion av Frozen. Eller Let Go! Mm.
Det är som att hamnar over the rainbow. För det är det vi ska sjunga nu också. Men det får man ju lust till efter det här. Det är nästan så att inte jag kan låta bli att sjunga med. Men det är så härligt att sjunga med. Nu är det Voicetoy som ska sjunga den. Och det gör de så bra. Och det är de som nu ska lämna Voicetoy. De går ju i sexan. Och de får ju möjlighet att accelerera uppåt nu. Och då kommer att sjunga vers 1. Så får ni höra vad de fick för fina röster då. Hoppar de andra på så småningom. Don't let me know.
Och vi får ju som tradition att vi tackar av våra som slutar. Så ska vi då kanske göra vårt. Och nu har alla fall jag hamnat i en liten konstig situation med mina två gymnasister. De vill fortsätta. För mig går det bra. Men det är så många som behöver alla kan få. Så att om ni då undrar varför de här två grabbarna Lödde, August, varför de inte får några blommor. Det här får man blommor när man slutar i köret, när man slutar skolan. Det får de inte återgå. Och sen tänkte jag att man inte riktigt hade uppe, men Lödde var mycket svårt. Ja, jag ber att alla andra som tar studenten också kommer fram. Jag har ju sett en skylt av dem förut. Och jag kan inte heller namnen på alla, men jag kan i alla fall Sandra och Karina. Kom här. Vilken framtid vi har alltså. Vi som har fått lära känna dem här och vet vad de har för kvaliteter. Vi oroar oss inte för framtiden ett dugg, fast det ser ut som det gör just nu. Och man kan känna en dag efter gårdagen att det inte känns alldeles bekvämt. Men med sådana här människor så känns livet hoppfullt, det måste jag säga. Och sen står jag nu och surrar, känner jag. Alltså det där var ju viktigt och bra det jag sa, det var inte frågan om det. Men det är någonting annat jag ska också säga som jag försöker komma på. Men det gör jag inte så. Vet du det? Just det, Christer han håller redan för mig mycket. Just precis. Ska dela ut blommorna färdigt innan vi gör det. Nu står vi bara och njuter åt dem och ser hur fina de är. Och naturligtvis önskar vi er att gott och sluta aldrig sjunga. Ibland så är ju inte livet liksom på topp. Och ibland så är livet på topp. Men sjung oavsett, för det hjälper. Så där har ni ett stopp, där har ni en power. Sjunga är alltid bra. Det händer saker med hjärnan, med kroppen överhuvudtaget. Nu är det så att det är inte alla som har riktigt lika bra som ni, ska ni veta. Jag håller på att göra en snygg övergång till vårt kulturutbyte som vi har med Namibia. Så jag ska berätta lite mer om en stund där ni kommer att kunna få delta på ett väldigt bra sätt. Men jag tror att vi ska komma en sån som heter Vi är blommor först. Jag skulle vilja tacka mina, säger jag, mina studenter i Florus för den här härliga tiden. En del har jag fått haft länge och en del har just nästan börjat. Hilda, till exempel, har inte varit med jättelänge, men hon är en kär. Och Sara, Klara, Hanna, Ronja, som jag har haft längst. Tusen tack tjejer, ni är underbara. Lycka till i livet. Det börjar så här, eller det
har ju börjat för jättelänge sedan för Arman, tror jag, men hon är med i Voice Toys nu och ska sjunga för oss. Ett instrument eller något annat konstnärligt uttryck.
och där de får arbete också, alltså använda det i yrkeslivet. Att få ett arbete, att få en värdefull framtid, det är fantastiskt. Det här kostar pengar, men när du ger en slant, som jag tänker med dig om du, så blir den slanten så mycket mera värd där än vad den är här. Det kommer att stå två rara flickor nere vid dörren, så att det kommer vara lätt för dig, du som har kontanter med dig, att lämna slanten. Om det nu skulle vara så att någon inte har en kontant slant, så både till höger och till vänster på borden längst bak så finns det foldrar där det här projektet beskrivs. Kanske på ett bättre sätt än vad jag kunde göra nu. Där du kan läsa, det finns postgivning, men det finns möjlighet för dig att på något sätt stödja det här om du vill. Om du vill. Du är väl, vi blir glada för varje liten krona. Nu tänker vi sjunga så storvulna ord som att we are the world's greatest. Och med det tackar vi för oss och för det här året att vi får vara tillsammans med era fantastiska ungdomar och få leka med dem. Tack för det.